Vi lämnar den lilla stranden utanför Kuhmo och styr norrut. Vägen för oss till Rates gränsstation. En plats där historiens vingslag fortfarande viskar. Vid Raten Porti stannar vi en stund. Bland minnen från en annan tid. Sedan rullar vi vidare och naturen tar åter plats. Strax norr om Suomussalmi möter vi tystnaden igen. Vild, levande och fri. God morgon. God morgon. Vi vaknade till det här. Ja, motorsågsmassakern. Det var så lugnt och fint här igår kväll och jag tänkte stanna kvar här och gå ut med katten som ville gå ut. De skulle ju slyröja hela den här udden här antagligen. De är inte på den här sidan i alla fall, men de är på den sidan där vi var ute och gick igår kväll då med katten. Så att vi startar bilen och åker iväg härifrån. Här går till Våvet. Till ett oväsen. Så kommer de ta den här udden med senare idag så att de har mycket att göra, ser jag. Ja, de slyröjer ju. Vi såg några höga där igår så fortsätter de idag antagligen så att de har säkert hållit på igår redan. Vi åker kanske 10 mil uppåt härifrån. Något som heter Ratentie. Välkommen till en ny film förresten. Det glömde jag säga. Just det. Ja, det glömde jag säga. Ja. Vårt äventyr fortsätter nu i alla fall och vi tutar och kör framåt. Ja. Set out on the open road, same old place you always used to go when you were younger. Speeding through a 50 song like your dad before, you didn't even notice. The old man with silver hair sitting in his rocking chair, soon you'll be there. Ibland måste vi stanna och andas. Här, där ett porlande vattendrag möter tystnaden, finner vi ro. En sädesärla vilar stilla på en sten, som om den bjuder oss att glömma vardagens bekymmer. Här, mitt i naturens eget hjärta, låter vi tankarna flyga fritt och undrar över livets outgrundliga vägar. Tillsammans tar vi steget vidare mot det okända med hjärtat fyllt av mod och förväntan. Set out on the open road, same old place you always used to go when you were younger. Speeding through a 50 song like your dad before. Ja, nu har vi åkt drygt 12 mil hit ungefär var det. Men vilken riktigt otymplig väg. Vi tog hit genvägen. Det var så mycket sten så jag trodde det skulle få punktering på den vägen. Men vi sparade 5-6 mil på det. Den sträckan var 12 kilometer och fruktansvärt dålig väg var det. Tänk om vi skulle få punktering. Ja, då vet man inte vad man gör. Ja, bakom oss här nu så står en skylt där. Landsväg upphör och där har du vägen som upphör. Och cirka 1 kilometer bort ligger Ryssland. Och vi befinner oss vid Rate gränsvaktsmuseum. Gör vi. Så vi kan titta lite grann här vad som finns här på denna platsen. Och kanske ta en bedövning i kafeterian också. Kanske. Vi får se. Ja, här ligger museet i alla fall. Det var inte stort va, så det går fort att gå igenom det. Vi vill kolla där och jag pratade med en kvinna här nyss som kom en plåtis. Han sa att det var gratis. De var där för ett par år sedan där inne. Då var det gratis. In i köket här då, och han berättade att här bodde en husmor då. Sängen är där då. Och hon skötte om hushållet och utrustning och allting. Till 5 personer här och här var köket då. Han satt och käkade då. Så att allting är ju från den tiden. 1958 lade de ner den här verksamheten här och flyttade närmare inlandet då. Så här ser det ut i storstugan då. 6 personer kunde sova här samtidigt då. Och resten, de 4 då som var här, 6-10 personer var här. De var ute på patrull antagligen då. Och de här sängarna är inte original för den ryssarna tog denna 13 november
1939 kriget bröt ut, så backade de tillbaka de finska soldaterna då, eller gränsvakterna då, till en kulsprutekompani lite längre in i landet. Tog de över ända och hade som fältsjukhus. Och där vintern var väldigt kall så att allt som var brännbart här inne eldade de upp, ryssarna. Och här har vi lite vapen. Antagligen blomberade, så de är inget att ha. Och där står en bra skylt, man ska aldrig sikta ett vapen mot en annan person, om inte det är en fiende. Också ett bra citat. Här har vi gränsvaktschefen då. Detta rummet. Och nu är det en bänk här istället för mig. Jag tror att det var en säng här en gång i tiden. Och där är jättefina vapen på väggen också. Pistol och lite kulsprutor. Och där på väggen har vi Kyösti Kallio, president i Finland när kriget bröt ut. Och det var hans rum då. Här fanns en växeltelefon där och så fanns det en fälttelefon där som fungerar ut i fält. Och så här var det också en telefon då. Den går direkt till en central som man kopplar om då. Om man vevar på veven där på kanten här så kommer man till en växel och så kopplar de om det igen. Det fanns ju inga telefoner här en gång i tiden. Och här fanns telefon så att de som bodde här fick ju låna telefon här. De gick ju hit då från sina hus och de var tvungna att ringa någonstans då. Det är en gravplats då. Där finnar tog över tillbaka den igen. Januari där va, så hittade de massa kroppsdelar och amputerade kroppsdelar inne och massa döda kroppar som ryssarna lämnade kvar då. Så de la allting här i massgrav då. Så här, detta får de inte klippa gräset på och inte göra någonting. De får inte gå där heller. Och till det som verkar lite roligt är att det har kommit massa röda bär här. Hallon och så röda vinbär och sånt här. Och kommit på naturlig väg. Ingen vet hur de kommit. Ja, rött var ju Röda arméns färg ju. Nu är vi i chefens bostad då. Här bodde han med fru och 3 barn då. Det rummet vi så inne förut var arbetsrummet var det. Så det ligger änden på huset där. Det är kanske en 40-50 kvadrat någonting. En gammeldags vedspis där, men det är inte original för den var borta när ryssarna vände tillbaka 10 januari. De tog med sig allt som var användning. Och här har de ett rum då. Så här såg det inte heller ut på den tiden. Det var ju sängar här bara då. 3 barn och 2 vuxna skulle sova här. Och så en gammeldags symaskin där också för syns skull. En singer givetvis var annars. Och här är ju där är familjen då från den här tiden. Det var elda med huset. Som en kamin då. Fanns i alla rum. Ja, hoppas jag har fått med det mesta i alla fall då. Men han tjatade den gubben alltså. Munnen gick ett på han och fick förklara på Agneta allting. Och sen skulle jag försöka komma ihåg det och så filma lite. Och så att nu kan det vara tyst i 2 sekunder, ska jag filma lite här. Vi sa lite film här till vår YouTube-kanal. Okej, så backar han nu och sådana grejer. Men han babblar på. Han var så intresserad av det här själv. Så. Det var alltså väldigt dåligt skick den kåken, sa han 1940, 10 januari. Han tog tillbaka finnarna den då. Sitt motanfall då här i Suomussalmi då. Det fanns allt som man kunde elda hade de eldat upp ryssarna. Det var kall vinter då. Det fanns inga golv kvar. Fanns inga, alltså, de har tagit isolering från väggarna. Det är som att gräva sin egen grav. Ta isolering från väggarna för att elda upp. Då försvinner isoleringen ju. Ja, man tänkte inte. De hade lämnat kvar allting här. Sårade hade de lämnat kvar. Lik hade de lämnat kvar. Amputerade kroppsdelar, så allting var ju begravt där i huset då. De hade fått skyffla ut allting, vet. Med spadar och skyfflar och sånt. Uff. De lämnade kvar allting. Ja, kriget är grymt, kan man säga. Det är det. Vi går åt om kaffe nu, eller? Ja. Gör vi. Så att vi bidrar med någonting i alla fall till den här lilla museet här. Så, ska vi gå in detta? Ja. Ska vi se om någon gott kaffe här inne? Om det är stolar och bor inne va? Ja. Lite bromsar här ute är det. Ja, Café Ukraina heter det här då. 10-19 öppet. Vi går in. Jag gick in på kaféet här och han hade precis bakat nybakat bröd och vi fick göra mackorna själva här. Och tog en kopp kaffe. 12 euro och alla pengar går oavkortat till Ukraina. Därför heter det Café Ukraina. De har drivit den här kaféet i 4 år nu. Och han har jobbat här nu i 3 år ensam då. Han har ingen lön. Han är frivillig, volontär. Det är bra. Och går pengar till rätt ställe i alla fall. Tycker vi. Ja. Ukraina behöver hjälp. Ja. Så här ser kaféet ut då. Och det var väldigt humana priser här och allting går till Ukraina då. Och så är allt möjligt här. Köpte med oss 2 bullar här. Kanelbullar. 3 euro tog han för det. Och vi ska skriva namnet i gästboken här. Det får vi göra.
Varmt i bilen var det i alla fall, men luckan var upp. Katten var så bra här, vi var borta kanske 1,5 timme ungefär. Det var ganska intressant det här också, de var väldigt trevliga de här som jobbade på kaféet också. Vi fick en bunt med lektyr här när vi höll på att skriva på här. Vi ska upp och skriva gästboken där. Det är lite Rate, gränsvaktmuseum på svenska, information. Kainuun kesä, Kainuun sommar 2025. Där kan man titta om man hittar någonting här i området. Så fick vi den här. Kuhmo historia. Och Suomussalmi då. Lite krigsvägen då. Hur de gick där då. Och så fick vi Ratentie. Ja, en informationsbok. Eller ett häfte då. Det blir kul att titta på den här lite grann. Där har jag redan sparat in den här hängbron. Den Canyonsjö är det. Den har jag redan sparat in bort vid Hossa någonstans. Vi får se om vi hamnar där. Hossa nationalpark. President Kekkonens nationalpark tyckte han att vi ska besöka då. Där kan man frikampa, sa han. Inga problem. Vi får se om vi kommer dit. Men nu startar vi bilen så vi får lite AC i bilen också. Det är säkert 25 här inne. Ja, vi har kommit till Ratenportti här och här har vi tillbringat en natt nu och igår var det jättefint väder och vi kom lite sent hit fast vi kallade in det på området och idag har det ösregnat. Ja, inte och ösregnat. kallt. Kallt, ja det var 13-14 grader bara så att det kan ändras fort här också. Vi tänkte vi går in där och kollar lite grann bara på eftermiddagen. Vi har jobbat i bilen hela dagen idag. Men vi får se lite grann vad som finns där inne i den lilla byggnaden bakom. Det är ett litet fik vi ska leta efter i alla fall idag. Ja. Det är det vad vi gör. Vi har inte någon ork till något annat idag egentligen. Nej. Vi går bort gör vi. Ja. Ja, hit hittar vi. Ja, ett café. Kopp kaffe, riktig bryggkaffe istället för pulverkaffe. Och så står vi varsin fralla då. Ja. Och det är middag idag så att... Så det här räcker idag. Till middag. Ganska stor ändå. Ja. Efter vi har jobbat så. Ja, vi har gjort många handtag idag. Vi har inte gjort alltså ute då. Men jag har suttit bara och arbetat om man säger så. Och inte en kott där inne nu. Det har varit mycket besökare här idag med fast det har regnat. Ja. Och det här är Ratenportti, det heter Porten av Rate. Det är här det stora slaget höll hus, Suomussalmi då. Härifrån till där vi var igår då. Den där gränsstugan då, där var i gränsen och där gick ryssarna in då. Sovjetarmén då. Så en sträcka på 17 kilometer här och där de krigade fram och tillbaka under 2,5 månader någonting. Men det tar vi mer om senare i så fall. Ja. Idag är det sådär vilodag med fralla och fika och sen in i bilen och jobba lite till. Ja. Och ut med Kissu, när det upphör att regna. Det var inte regn nu. Nej, nu var det inte regn. Nej, det var lite mulet bara. Så upphört regna. Nu ska det regna hela dagen idag men nu har det upphört lite grann här på eftermiddagskvisten. Ja, det var riktigt stort här inne och de säljer en massa souvenirer här med. Gör de. Gamla fotografier på väggarna där på gamla presidenter och sånt. Och det är riktigt sådana minnesställe detta. Ja, man fick ju pulla på kaffe här mycket man ville va, så att då behöver man ta en bulle till också va. Det var billigaste kafeteria vi har varit på. 3 euro styck. 3 euro för 2 bullar. Det var billigt på kafeteria. Tycker jag. Jag hade räckat med 7-8 euro för de 2 bullarna. 3 euro. Det var riktigt gott. Det var gott ja. Smaskens. Är det mandelmassa i eller i mitten? Jag vet inte vad det är för något. Det ser ut som marsipan eller mandelmassa i mitten på bullen och lite bärsocker. Riktigt goda var de. Bärsocker. Smaka av sockret. Man måste ha efterrätt i maten. För alla. Ja, det är en fin målning här på väggen. Eller fotografier de har lagt in här som en tapet. Ja, det är fint i det. Vad var det du sa? Sa du att jag var fin? Ja, du var fin ja. Här uppe har vi de gamla presidenter då. Känner ju till alla där. Martti Ahtisaari, Paasikivi där och Rekyösti Kalli. Och här är Relander, han kände inte igen men namnet står ju där så. Här har vi en modern president också, Niinistö. Mannerheim-hörnet där, Koivisto. Han var faktiskt i den där Möhkö stationerad under andra världskriget.
fanns en stuga som hette Mauno Koivistos stuga. Då. Han var stationerad under kriget. Här har vi Kekkonen. Caféet ser ut ungefär så här. De hade lite varma rätter där. De hade köttpiroger, hade de för 10 styck. Och sen hade de korv med bröd för 2 euro. Knivar där. 190 euro för en kniv. Det här blir snyggt. Här har de presidentkniv för 350 euro. Där. Fin present. 4 lax. Så muggar finns det här också då. 10 euro styck då. Svart eller vit. Kepsar fanns. Mera muggar. Lite gamla patroner och hylsor säljer de här också. Ja, det är inga fältflaskor från kriget utan det är moderna det där. Så har de en t-shirt där uppe i taket som hänger. Här lite vandringsgrejer. Kepsar. Friluftsliv. 20 euro styck. Karvalakki här. 20 euro. Och här hänger ju t-shirtarna då. På väggen i plastförpackningar då. Kanske köpa en sån souvenir t-shirt. Det har varit jävligt fint. Ha med sig det. Köpa som present till barnen. De kommer hem sen så får de en t-shirt. Pojkarna. Det är militärhjälmar detta. Jag tror det var först plast men det är hjälmar. Är det. En kaffe visst vad den tog. Ja. Ja. 2 koppar var och en bull och en fralla. Ja. Riktigt gott var det. Och museet där kostar 12,50 euro per vuxen. Det är ett ganska stort museum har hört då. Så att vi tar biljetter dit imorgon, gör vi. Ja, väldigt trevliga var de. Ja, precis. Pengarna går ju till att förvara det här till som museet som minnesmärke då. Så det går till en god gärning i alla fall. Mm. Man får aldrig glömma krig som har varit. Det får man inte göra. Men vi går in där imorgon. Men idag tar vi siesta. Ja, det gör vi. Ja, gå till Husblen här i duggregnet. Och då har de lilla kiss igen. Ja. Andra dagen i Rateporten. Och vädret har blivit lite ostadigare. Ja. Och det ska vara så här framöver nu. Nu duggregnar hela tiden idag med. Ja. Men inte mycket regn. Men det är inga 25 grader längre tyvärr. 15-16. Ja. Nöjer oss med det. Ja. Jag sov gott i natt igen. Ja. Vi fick en fransman bredvid oss där och det var sina 2-3 meter emellan. Hela grusplan tom och de skulle stå precis bredvid oss. Och dörren mot oss och backade in och vi kört in nosen för så dörrar var mot varandra med. Men ingen som gick ut i alla fall. Så att, ja, det är typiskt de spanjorer och fransmän. Ja. De vill ha sällskap. Sällskapssjuka idag. Ja. Men vi går in här och kollar lite grann på museitområdet och det här. Ja, vi får väl inte missa det, Nej, det är när vi ändå är här. Ja, det är ett tjänstefel om inte man går in där och tittar på det då, va? Men sen blir det så mycket mer krigshistoria här. Nej, det blir mer nationalparker och sånt istället. Vi tar detta som är, ja, jag sa att det var det populäraste slaget i Finland. Det är lite fel uttryck, populärt. Inget slag är populärt om man säger så. Jag kan säga att det var det slaget som är skrivet mest om i Finland antagligen, Suomussalmi då. Det här finska undret då. Vi tar mer om det sen. Vi går in på det här lilla museet där borta. Filma lite på utsidan här också innan vi går in. Ja, det börjar ju ösregna där ute så att vi rusar in hit i sitt museet nu så kan vi uppehåll sen när vi går ut. Ja. Lång kö är det. Mycket folk här idag. Ja. Hur många bilar räknar du till att gå förut? 10-15 bilar någonting. Ja. Och ganska många bilar är det. Vi går till kassan och köper en biljett. Ja. Ja, vi tittar på en liten film här på 14 minuter och frågar om vi ska sätta en svensk text så att Agneta kan också förstå. Va? Då sa de att tysk text var beställd redan så att det satt någon tyskar i publiken som var före mig tyvärr. Ja, men Agneta förstod den delen. Ja. Tyskar går ju läsa någorlunda och förstå lite grann om siffror och sådana grejer. Och sen får du visa massa bilder och ryssarna var ju röda och finnarna var blåa då. Så att de visade ungefär hur de rörde sig då. Det var en ganska intressant film ändå var det ju. Vi går vidare i museet här och kollar lite. Och här finns ju en massa tidningsartiklar på väggarna överallt så att man kan läsa lite grann om nyheter som hände på den tiden. Här är en liten målning av en liten byggsats heter det. Av flygplats här uppe då med tyska plan då. Ja, Neta kollar på en KSB här från vinterkriget. Hittar du något? Ska du skjuta? Ja, här har de lokalbedövning då. Där. Och det läkemedelsskåpet då. Det är bara och en flaska i munnen och så amputerat ben.
Lite medaljer och sånt där. Och här har de lite siffror då. 1939-1945 så dog 93 000 finländare då och 200 000 skadades, och där var min farfar med. I vinterkriget 39-40 där var det 27 000 döda och 44 000 skadade. Och man kan säga att ryssarna var nog 10 gånger mer. Och här har du lite SS-hjälmar då, Schutzstaffel. Finland fick all militär utrustning från Nazityskland på den tiden. Det mesta i alla fall. Här har du andra typer av hjälmar då. Ja, vissa har till och med kulhål i skallen. Här är lite gevär som de hade i kriget. Och där har de en granatgevär. Den. En granat i toppen där som är. De sköt iväg en granat. Och där har de också en sån här kulspruta. Här har de en Opel Kadett från 1938. Det var under vinterkriget i Sankt Mikkels. Vad heter Bermaja? Huvudkontoret eller sånt där. Här kommendanten bodde. Huvudkvarterets användning. Den är också vit. Ja, den är också vit. Det blir snön, säger Agneta. Och det var inga glasfiberskidor på den tiden. Vad säga. Här är lite illustration då. Hur man tog hand om sårade. Och där är soldater i vinterskrud. Och det här ser ut som en pilot där. Så slår de ut, va? Här är officer, ser ut som att vara någon typ av sergeant i alla fall. På axelmärkningarna där uppe. Och här har de lite grann också i vinterkläder då. Det står Valtava Sotasalis. De fick ett fruktansvärd krigsbyte där, finnarna i Suomussalmi då. De hade en pansarvagn innan här då. Jag vet inte hur många de fick, men det var ett 40-tal i alla fall, och 1000 hästar fick då. Och när ryssarna hade backat tillbaka så hade de lämnat kvar alla döda soldater. Det var närmare 10 000 döda soldater som hade kvar längs vägen, och sårade och skadade hade de kvar också. Det värsta var ju det jag kollade på filmen där, det var att Finland tog ju 200 ukrainska krigsfångar med. Och efter krigets slut där i mars 1940 då, så skickades de tillbaka till Sovjet då. Och de avrättades allihopa. Hemskt. Lite ryska grejer eller sovjetiska grejer som Finland fick under kriget då. Som de hittade ute i fält då. Lite medaljonger och sånt. Och jag läste någonstans att de hittade en massa grammofonskivor. De spelade mycket grammofonskivor, Sovjetarmén tydligen. För att hålla humöret uppe. Jajamensan, det är sovjetiska grejer allihopa här. Och lite pengar, sovjetiska pengar också. Ja, nu är vi ute i friska luften, det är ingen regn. Och vi har sett filmen en gång till på svenska. Ja, jag begärde att lyssna på filmen en gång till, så frågade så här. Kan vi ha svensk text den här gången? Ja, det kan vi göra. Men förra gången så var den tyska reserverad då. Så nu förstod Agneta också allting. Ja. Det var väldigt intressant för henne med. Ja. Och intressant för mig också, för vi såg den 2 gånger. Ja, tyvärr fick man inte filma den, men det gör inget. Det var 14 minuter lång film. Så vi tar lite en tur här på utsidan och kollar lite grann. Och här finns ju lite skrotfordon på utsidan då, va? De är från kriget allihopa här. Så sen vet jag inte om alla de här fordonen finns i skogen här med bredvid, va? Den här får flytta hit efteråt, så det är stenlagt under då, va? Men det finns ju lite grejer här i skogen också. Det kanske är på sin originalplats, man vet ju aldrig. Här är en gammal pansarvagn. Väl demolerad är den idag. Och här har du något som heter stenplan. Jag vet inte riktigt vad det här var till för egentligen. Men vi ska se på informationsskylten där. Vad detta är för något. Det är massa stenar de har lagt här. Ja, det står här. Vinterkrigets monument. Alla de här stenarna här som har lagt här. Alla stenar, även här på kanten här. Det motsvarar antal stupade under kriget där från 30 november till 7 januari. Under 105 dagar då, typ. Något sånt.
Så att varje sten här är en stupad soldat. Både från finska och sovjetiska sida. Det är ganska stort det här. Ja, här är en artilleripjäs i alla fall. Som Finland inte hade 30 november 1939. De hade bara en pansarvagn och saknade artilleri helt och hållet. De hade bara gevär. De hade inte soldater hade inte kläder. Och civila som krigade sina civila kläder. De hade så väldigt dåligt utrustade var de. Ja, här är ju minnesmonumentet då. Mitt på det här stenfältet. Ja, den bilen har nog ingen vägskatt i alla fall, det tror inte jag. Den är mer än 30 år gammal. Ja, den är nog inte i funktion längre då. En kanon. Ja, och där vevar man höjden då. Vinkeln då. Man har fått koordinaterna då, så fick man rikta in den mot rätt höjd då. Lite bilder från 1941. Från fortsättningskriget då. Det är från fortsättningskrigets början 1941. Den här vet jag inte riktigt vad det är för något. Vad heter det här? Ni som vet. Det är väldigt litet rör i den här fall. Det är inte mer än... Är det 50 mm eller något sånt? Ja, något sånt och blomberar det givetvis. Är det någon granatkanon eller vad är det för något? Lättare artilleri är det i alla fall. Skriv i kommentarerna, ni som vet vad det här kallas för. Det var inte så kraftfull om man säger så. Men den var ganska lätthanterlig i skogen tror jag. Det kunde några män bara flytta ganska lätt. Ja, det var väl värt ett besök detta stället också. Det var ganska häftigt ändå där inne. Ja, det var det. Ja, vi tar lite sammanfattning gör vi här snabbt också. Det här slaget var i början på kriget här då. Runt den 7-8 december någonting började ju det här Suomussalmislaget då. Och det var slut den 7-8 januari någonting. Så de krigade för 30 dagar då. Finland förlorade 750 man. De fick ihop kanske 11 000 soldater sammanlagt här som mest då. Ryssarna hade ungefär 50 000 man. Upp till 13 000 döda räknar man att ryssarna förlorade då i slaget då. Finns taktik var ju att de hade små trupper, gerillatrupper då, så att de åkte runt med gevär bara och förstörde så mycket som möjligt. De bröt ju den här försörjningslinjen också då så att de inte fick någon mat. Deras icke-ortodoxa taktik, det var att de riktade in sig på koktrossorna, soppköken. Det var riktigt, krigen och inga regler tyvärr. Så att de kunde laga någon mat. Och sen när de backade tillbaka från Rate då hit till Suomussalmi då, hållet. Så brände de upp byarna då, och även Suomussalmi brände de ner, hela kyrkbyn då. Och sen tog de tillbaka den sen då. Och så fick ryssarna fly med hals över huvudet då. Ingen mat och försörjningslinjerna var bortskurna och det här. De körde den här måttlig-taktiken då, med omringar då. Det är vad jag vet. Men googla på det. Om ni som är intresserade så babblar inte jag med så att det vill vara fel i min berättelse. Eller våran berättelse. Ja, det är du som har berättat. Ja, lite grann i alla fall. Ja, men nu ska vi i alla fall åka vidare. Ja. Vi åker mot Hossa-hållet. Uppåt, givetvis. Det gör vi. Ja, här hittar vi en plats. All right. Vi har kört cirka 2 mil norr om Suomussalmi. Vi besökte S-market där. Vi behöver ha lite mat kanske. Här är ju platserna då. Vi ska se här kanske. Ja. Eller för nära stora vägen. Vi kan fortsätta lite grann va? Nej, vi kollar där borta. Fan, det står ju att det är där borta det är. Där vill jag inte stå. Ha? Där vill jag inte stå. Jag vill stå efter sjön här. Ja, men jag vet där borta. 400 meter längre in. Det är längre in. Du, vi kollar på satellitbild på Google Maps. Det gör vi. Det är det bästa vi kan göra. Ja, enligt GPS så ska det vara en liten bit till här då. Här klarar vi ju. Vi har ju kört på mycket sämre vägar. 200 meter kvar och neråt kommer vi alltid sen. Det var lite slir i backarna bara. Man brukar kunna komma neråt. Vi hade lite väl dålig sats bara därför vi kom från sidovägen där. Ja. Vad mysigt. Men naturen är som bäst. Jajamän. Men det är nog mycket mygg nu. Ja. Men det är inte säkert att vi ska väl gå ut mer idag. Va? Nej. Det är 5 nu.
Nu är vi framme i lite den här 70 meter. Vi skulle bara gå ut med Kissy. Men då får man ta på sig. Där är platsen. Ställer vi oss där framme då eller? Ja, vi ställer oss här då. Och här är platsen. Får man hitta någon plats som är lite jämn och fin också, men det är kanske inte högsta prioritet just nu. Men vänta lite. Ska det inte vara en röd plupp? Ja, men det försvann. Nu passerar på platsen och visade oss. Aha. Ja, men här är det i alla fall. Ja. Ja, och där har hon den som har på bakförrätten bilden där, titta, den bänken där. Ja, just det. Den bänken. Ja, det var med på bakförrätten och här stod en bil. Bilen stod där nere i panelen, där nere, men dit kör vi inte. Nej, det gör vi inte. Kanske kommer upp så här blöta grenar och skit som däcken slirar bara. Nej, men här blir mysigt och bra. Ja, vi står här. Vi har älgen i så fall som Kommer björnar och vargar. närmsta granne. Kommer björnar och vargar och tar oss. Ja, det kan komma. Nu stänger vi av här och tror den kommer fram. Ja. Och packar upp varorna som vi handlar för en halvtimme sedan. Ja. Ja, vi får inte bilen riktigt i våg här så att vi kör till det första stället vi hade där borta. Jag försökte lirka med bilen här ett tag, men det lutar för mycket och att det var klossar och sånt. Annars får det väldigt fint ställe detta, sjön där borta. Det är lite om det är insekter eller fisk som vakar hela tiden. Det är en ganska mysigt ställe ändå. Men här finns det en mygg, ser jag. Så fort vi parkerar här så fanns sidorutorna fulla med mygg på utsidan och vindrutan. Men det hör Norrland till. Nej, vi kör bort till det första stället, gör vi. Om det skulle komma kraftiga regn så att vägen ser ännu mer svårframkomlig ut. Det ser ut att vara ganska mörka moln här. Så jag får närmare för bergen att dra upp oss. Härlig natt vi har haft. Ja. Regnet har smattrat mot taket och gått lite skurar och så. Nej, men det är sånt som händer. Ja, det är så skönt att ligga i sängen kvar. Och vi gick loss ganska sent igår, vi hade så kul där i bilen och vi hade lite snabbmat igår. Ja. Vi var i S-market i Småstalv och handlade lite och det blev lite rispiroger med äggsmör till dig. Ja. Och jag tog 2 stycken köttpiroger. Vi gick förbi där och det doftade så gott och nu är där är det nybakade rispiroger och köttpiroger då. Det är ofta så gott på S-market så vi tänkte fan vi lagar inte mat idag, klockan blir mycket. Det var ju 3:30 någonting när vi var där i S-market då. Men det gäller ju att skärpa sig nu med maten. Ja, det så gör det. Men vi hade inte ätit upp på hela dagen faktiskt. Vi hade bara ätit frukost. Så hade vi varit på det här museet då och vandrat runt lite. Och vi har kört 23 kilometer norrut från Suomussalmi. Vi står här, där står vi, mitt i skogen. Ja. Och här har vi trivs ganska bra. Ja. Men det var en traktor som kom här körandes i morse. Jajamensan, han åkte förbi här flera gånger med någon kärra efter med sand och sånt där. Då, så att det är en arbetsplats längre ner där vi håller på med något. Vi är cirka 100 meter från stora vägen är vi. Vi syns knappt från vägen, gör vi inte. Vi står bakom buskarna här. Ja. Vi vände där borta igår, gjorde vi ju, som jag sa igår redan. Så att det gick inte att stå där, rakt där borta riktigt. Och Hebja och sjö här också. Vi skulle ändå inte vara ute. Det var ju hiskligt mycket mygg ute igår kväll. Ja, men nu är det inte alls mycket. Nej, ingenting. Nej. Ett par stycken har vi sett bara nu. Ja, jag vet inte varför. Det blåser inte heller. Så att jag vet inte varför det var så mycket igår. Det var fruktansvärt mycket igår. Så fort man öppnar dörren och går ut med katten och kommer in så har man 10 till i bilen. Katten har haft roligt i alla fall. Ja. Hon äter upp dem. Ja, hon får sina proteiner den vägen. Ja. Hon äter ju inte kattmat riktigt sådär. Hon är väldigt kräsen. Hon vill bara soppa. Hon vill bara soap vill hon ha. Ja.
Och så stickar hon i sig såsen bara. Så kanske hon äter de med köttbitarna efteråt då. Kanske. Men torrfoder är hon galen i. Och mygg och flugor. Det äter hon. Ja, nu ska vi vidare här. Vi kör mot president Kekkonen. Kekkonens nationalpark. I närheten av Hossa. Vi kollar vi ser något roligt där. Ja. Sen får vi se vad vi gör efter det. Där firar vi midsommar i alla fall. För midsommarafton är det imorgon för oss. För ni som tittar på filmen, då har den varit för länge sedan för er. Ja. Ja. Vi har inte haft våran huvudvärk än. Nej, vad skojar. Nej, vi tar det lugnt gör vi. Okej. Vi syns snart igen. Ja. Adioso.